du hit som flykting och känner dig lite ensam? Du sa att du var 15 men är egentligen 42. Du provade på Tinder men gymnasietjejerna var inte speciellt intresserade. Du kommer från en kultur där man har rätt över kvinnors kroppar. Du kanske till och med tycker att de förtjänar det beroende på om de klär sig på ett visst sätt. Stämmer det här in på dig? Perfekt! Du är väl medveten om att det är olagligt att göra saker mot kvinnors vilja, men du lever ju ändå efter din kultur, din världsbild. Hur kommer det sig att andra ska få men inte du bara för att du råkat bli gråhårig som 15-årig? Jag förstår. Men du är lite orolig. Du har kanske läst att våldtäkt ska leda till utvisning. Och det låter ju faktiskt lite skrämmande. Att förlora bidragen och gratis boende och behöva åka hem. Men oroa dig inte. I Sverige är det mycket snack och lite verkstad som man brukar säga. Vår justitieminister Morgan Johansson är för upptagen på Twitter för att införa effektiva lagar. Endast 1 utav 5 utländska våldtäktsmän utvisas ur Sverige. Så oddsen, ja, de är helt på din sida. Visst är det skönt? Vi har också något som heter särskild anknytning till Sverige som också gör att våldtäktsmän får stanna kvar. Och vad betyder då denna särskilda anknytning? Jag har ingen aning faktiskt. Det kan räcka med att du har ett jobb eller att någon släkting kanske bor här, om ens det. Lyssna bara på detta. Och lyssna noga nu. En färsk Högsta domstolen-dom om utvisning efter grova brott har gjort att flera våldtäktsmän, narkotikalangare och våldsmän får stanna i Sverige. I flera fall har det räckt att våldtäktsmännen pratat svenska och berättat om sina framtidsplaner i rättegångarna för att slippa utvisning. Det beror på att Högsta domstolen inte krävde mer när den dömde skulle bevisa sin så kallade anknytning till Sverige. Detta skrev alltså Expressen 2020. Och inte ska du behöva förlora dina bidrag och åka hem bara för att du betett dig som ett kolossalt svin. Du behöver bara ljuga om att ha en framtidsplan i Sverige, så behöver du inte oroa dig. För när det väl kommer till kritan så står rättsväsendet alltid på din sida. För i Sverige behöver man inte alls bli utvisad om man inte vill. Även om man är en utländsk våldtäktsman.